Hallå, hallå. Hallå, hallå där, Creeper. Stanna där uppe. Tänk en dumhet här. Ja, men välkomna. Det är ett nytt avsnitt. Vi ska ta och fixa till lite buffalos idag. För nu har jag fått en sån här Shadow Gem. Och tydligen så droppar även de små monstren den där. Egentligen är det bara sådana shards. Så att jag slog ihjäl hur många som helst. Nej, inte hur många här. Så jag har gjort nya gem charts. Det är ju 9 sådana på varje. Så det höll på där som fan. Och sen plötsligt bara plopp. Släppte han en hel sån där. Så det var ju nice. Och nu är horsepower på gånger. Craft a horsepower grindstone. Mm-hmm. Nice. Nu kan vi då komma vidare. Så nu kan vi göra den här. Men då behöver vi buffalo teeth tror jag. Var det den som behövde buffalo teeth? Fire heter det så? Yes. Nej, ja, det här, just det, precis. För den behöver... What? Red cedar plank. Ja, men det har vi där ute. Charcoal dust. Och för att kunna göra charcoal dust så behöver vi göra charcoal. Och för att kunna göra dust av charcoal så måste man ha en millstone. Och för att kunna göra en millstone... Så har jag redan gjort den. Men för att kunna köra en millstone så måste man ha en sån här hand crank. Och för att kunna göra en hand crank så behöver vi wooden gear. Och för att kunna göra wooden gear så behöver vi buffalo teeth. Och cedar plank. Och det är brutalt svårt att få till det här. Man kan ha ett sawmill men den är ju unfamiliar så det går inte. Det går inte. Så att det här... Ja, nej, det är inte helt lätt. Red cedar planks och buffalo tooth. Och jag har redan gjort en red cedar. Den har vi här. Här ute. Man gjorde bara... Vi ska göra fler så ni kommer få se hur den gick. Jag var ju tvungen att testa. Man gör en speciell ritual med totempåle. Och några seeds eller saplings. Och då blir det sådana här saplings. Och jag tror nu inte att det här kommer att bli saplings av. Jag antar att man kommer behöva göra en ny ceremoni. Precis, det kommer ingenting. Ja, exakt. Vad är det? Jo, det gjorde det visst. Jaha, då behöver man bara göra en gång. Okej. Okay. Ja, ser vi det då. Här har vi i alla fall våra försökskaniner. Som ska bli buffalos. Frågan är... Här växer upp ett träd hela tiden. Jag fattar inte varför. Jag hugger ner det och hugger ner det. Så kommer, det växer upp igen. Why? Så funkar inte Minecraft. De ska inte växa upp igen. Förstår inte det. Men de gör det. Skit i det. Ta bort de här också. Vi ser vad de håller på med. Så, vad var det där för någonting? En familiar item. Hemp. Jag tänkte. Vad ska vi ha? För att om jag kör ritualen här, då kommer alla bli bufflar. Det är inte riktigt det jag vill. Så att om vi gör så här. Vi tar de här och så gör vi. Så gör vi 1, 2, 3, 4. Så gör vi. Där. Och så gör vi 1, 2, 3, 4. Där. Och sen gör vi 1, 2, 3, 4. Och sen så gör vi... Nej, just det. För det här är lite jobbigt. Man kan inte... What? det där är min ingång in också. Vi gör så här, vi gör så här. Vi gör så här. Ta bort de här då. Så gör vi. Det är skitsamma. Nappar kvar. Och så gör vi så. För då kan man buffla den här. Jag vet inte hur lång räckvidd den här har. Men vi börjar och kollar. Vi kör här. Den här är en pig. Det ska den inte vara. Den ska vara base. Så. Och sen ska vi ha... Vad med boken? Nej, såklart inte. Of course not. Där är boken.
Vi skulle behöva en liten avsats här också. En sån här på den här sidan ska komma runt. Så, perfekt. Så tittar vi i boken och då ser vi här att effects, totem effect. Då ska vi ha den som man kan hoppa. Borde ju vara en kanin. Rabbit, exakt. För om vi får, för om vi tar rabbit här. Så. Så, så får vi jump boost. Då kan vi hoppa över. Så kan jag inte hoppa det. Exakt. Så är det. Så det är bra. Vi skulle ju för sig, eftersom vi inte har hängnat in det här, då skulle vi egentligen kunna behöva ocelotten. Där. Okej, okay, det gick inte att göra efteråt. Okej, okay, då gör vi så här då. Då sätter vi på en högre upp då. Så gör vi så, och så tar vi en ocelot där också. Då borde vi nämligen få, kanske inte det står här, men vi får se. Nej, det är inte, för då borde den creepers inte kunna explodera. Eller ja, de kanske kan fortfarande explodera, men de gör ingen skada för. Skitsamma, där har vi de där två. Nice. Så tar vi eldram. Så. Och sen så tar vi boken igen, och så kollar vi här. Och då ska vi göra en liten ceremoni som heter Buffalo Dance. Okej. Okay. Oh shit. Vi behöver en sån där vindflöjel, vad heter det? Så. Cool, då har vi den. Och då ska vi hänga upp den här någonstans. Kan man hänga den på totempålen kanske? Kanske. Så, hänger den där. Det ser inte snyggt ut, men who cares? Så. Och då ska vi ha de här två. Och så ska vi se, då ska vi ta högerklick på den, högerklick på den. Högerklick på den och högerklick på den. Ah, nu vart det buffad ut. Alltså. Spelar man lite musik på den här? Vi får se. Om det blir några buffalos. Yes! It worked! Nice! Otroligt coolt. Där gör vi. Bufflarna. Okej, okay, då har vi gjort dem. Nice. Nice, nice, nice. Och som sagt, då ska vi se. Jag har bara en wheat. Så vi skulle behöva breeda upp. Mer vete. Bryda upp vete, den där. Och den har vi där. Nu har vi två. Perfekt. Det är nog det vi behöver bara. Och då ska vi se. Är det något vi kan göra med att vi väntar? Den där kan vi göra, kommer vi göra sen. Och den har vi redan gjort. Den där är vi snart klara med också. Collector Hidden Teeth kommer vi göra alldeles strax. Ja, men då gör vi väl en sovsäck då. Då gör vi väl en sovsäck så länge. Hur kunde jag tro att det skulle vara något annat? Så, stoppar de här och då får vi 12. Jaha, okej, okay, shit vad många vi fick. Så, och vad skulle vi göra med de här då? Fresh. Då skulle vi göra till en sån där. Och då var det bara 3 stycken. Och då var det 4 stycken. Och då skulle vi köra i den här. Ja. Okej. Okay. Så. Vad skulle vi göra med de här? De ska vi köra i en shoppingblock. Tror vi har den där borta. Här, men det här shoppingblocket, alltså, vilket skit. Det kanske går att automatisera, men man kan bara sätta en i taget. Så hoppas att det går att sätta till hoppers och grejer, för det här är ju, kan du springa runt? Kan du? Ja, men, åh.
Vänta, jag gör såhär. Nej, det kan jag inte. Så, då ska vi se. Där har vi dem. Vad ska du göra med dem? Tre såna och tre läder. Oh, läder. Tror vi har läder. Thank God we got läder. Bling, bling, bling. Och sen gör vi bling, bling, bling. Och sen gör vi... Bank, bank, bank. Och där är det. Kan vi plocka upp det? No, of course not. Kan vi dumpa någonting där? Ja, det kan vi. Vi kan dumpa... Cedarwood. Bad boys, what you gonna do when they sleep with you? Wait, what? Hur går det för er då? Buffalo. Creeper. Ni är fortfarande pyttesmå. Okej. Ska vi se, det var den. Resten. We can't do much about. Så, då får vi helt enkelt vänta tills de där... Jag kan sova också. Tror jag. Yes. Då ska vi se. Ja, vi väntar tills de har vaknat upp. Så ses vi när det är dags. Ja, sådär, då är vi tillbaks. Och nu, woho, här är de. Le Big Buffalo. Men det är lite otäckt här just nu. Så att om vi tar och fortsätter typ sådär. Och sen gör vi typ... Typ så här. Hur stort vill vi ha det? Jag har inte så mycket sten. Jag är bara... Okej, vi gör så här. Vi gör så här. Så där. Då hamnar vi. Ja, men det blir ganska bra. Jag tror det blir ganska nice. Jag tror att det blir ganska nice. Vi får väl se. Det blir det. Här ska jag vara tänkt. Och det där kan de inte hoppa över. Och här borde de kunna hoppa över. Så nu borde vi vara safe, va? Yes. Så, okej. Okay. Tar vi bort den här skiten. Let's remove this shit. Så, men just det. Vi ska testa om det går att breeda de där två. Eller om vi måste göra flera buffalos. Fler kors. Alltså man kan glada och se mig i alla fall. Nu ska jag se. Dutt och dutt. Ja, titta. Det kommer en liten buffalo hungrig. Nice. Fast ni är jättestora. Då tror jag att ni vill ha lite större. Mm, det tror jag. Så då... Ja just det, men då, vad bra. Då skulle vi kunna... Ja, om vi inte hade gjort så här så hade vi kunnat ha gjort det förstås. Vi gör så här, vi tar bort här helt enkelt. Så. Då ska vi gå och göra här och så gör vi så här. Blip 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 blip. Så. Så. Nice. Okej, då ska vi. Hur ska vi göra här då? Ska vi bara växa, låta den bli större åt det här hållet kanske?
Så att det där hålet där behöver vi täppa igen. Så, och sen så gör vi så här. Ding, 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 ding. Så, de är jättestort, de här bufflarna. Och nu har jag väl jump boost också. Perfekt. Så, och så tar jag bort den också. Så. Det är ju coolt. Den där skulle vi kunna ta bort. Tror jag. Jag tror inte vi behöver den. Men vi skulle kunna få, vi har jump boost. Jag vet inte vad som händer om man har en högre pinne. För att jump boosten försvinner ju här. Ser du? Det är inte många... Det är inte jättestor räckvidd på den här. Jump boost. Då ser man faktiskt inte vad den innehåller. Man får göra en ny. Man kan göra till det. De är ju stort sett gratis. Sådär, men nu trivs ni där. Bra. Då skulle vi kunna röja runt lite här också. Så. Och så skulle vi kunna välja 1, 2, 3. 4, 5. Vänta, vad ska jag göra? I do not know. Men vi får nog fugga ner det här trädet. Det blir inte, det blir så. Nice, nice, nice. Så, då får ni bo där. Så gör vi så här. Så öppnar vi upp här. Så. Och så får det här liksom vara vägen in till huset. Så. Ja, men det blir alldeles utmärkt. Nu ska vi se. Har vi mer vete? Det vete tusan om vi har. Det verkar inte bättre. Vi har inte det. Shit, har vi det här? Ja, det har vi. Vi hade 5 vete. Och då kommer ni springa där. Och så ska vi se. Är ni redo för en andra omgång? Nej, det är ni inte. Okej. Behöver träffas lite mer först. Okej. Upps. Åh, så. Då väntar vi med det då. Jaha. Då vart det ytterligare väntan på att de ska bli fler. Ja, då väntar vi. Okej, nu har vi massa bufflar här. Ska vi bara slå igenom lite sakta men säkert. Får vi se vad det är vi får. Spelar någon roll? Jag vet inte. Nu ska vi se. Vad var vi skulle ha då? Vi skulle ha... Det var kranken. Upps, nu gjorde jag det konstigt. Upps, nu gjorde jag det konstigt. Och då ska vi ha 4 stycken. Okej, okay. Ska vi se hur många vi måste offra här innan vi får 4. Och helst ska jag inte offra så jättemånga. Oj, oj, nu sprang han iväg där. Där. Oj, oj, de var rädda allihopa. Jag tror de fick lite panik nu. Det är helt rätt när jag håller på att slå ihjäl dem. Men vi tar yxan istället. Så kanske vi bara träffar en av dem. Där fick jag sedan en... Ta vägen. Där kom flockdjur. Allihopa blir lite galna. Ta vägen. Tog han. Där igen. Där satt han. Nu ska jag se. Oj. Ancient animals. What? Precis. Och vad fick vi då? Vi fick cowpelt, buffalo hide, 2 tänder bara. Okej, okay, då måste vi offra en till. Ska vi göra det eller ska vi breeda dem först? Nej, vi offrar en till. Hugga, hugga, hugga. Där, nu ska vi se. Vad fick vi nu då? Vi fick inga tänder alls. Okej, okay. Nu börjar de bli lite ont om de här. Vi offrar en till. Okej, okay. Jag har luck 3. Jag har slagit till 3 stycken, men jag får inga buffalo tooth. Mäh. Jag kan inte slå ihjäl fler. Det tar ännu längre tid att bryta upp dem. Å andra sidan har jag ändå ingen... Så...
Har jag inga sådana? Jo, men det här visst. Jag har en massa bone meal. Herregud. Bone meal. Här ska ni se. Nu. Upp. Perfekt. Vi tar allt bone meal här. Så, titta. Oj, grejer. Vi behöver dem. Här är de. Skulle jag gjort innan jag slog ihjäl de andra. Där har du en. Och där har du en. Ja, precis. Ah, okej. Okay. Ja, då väntar vi lite till då. Så, då var jag tillbaka. Men. Jag var tillbaka väldigt mycket tidigare. Men av någon anledning så kommer inte det med på bandet. Så att, jo då. Ja. Jag får nog börja en liten rundtur. Nej, vi gör det nästa. Men i alla fall, det som hände var att jag fixade bufflarna. Jag fixade gearen. Och så gjorde jag en sån där. Och så gjorde jag alla de där. Och då och så gjorde jag den. Och den. Nu är bara den här. Så att det vart ju precis så som det var tänkt. Förutom att det inte kom med på bandet. Så att ja, jag vet inte. Lite otur. Så frågan är hur vi ska göra nu. Om vi ska gå igenom det som har hänt. I det här avsnittet. Eller om vi gör det i nästa. Jag vet inte. Olyckligt blev det i alla fall. Jag är ledsen. Just det, här. Jag kan ta det här först innan jag avslutar. Jag hade en antiko. I hålet där nere. Fick jag för mig att nej, men varför ska den vara ensam där? Så jag lägger den i kohagen här. Då exploderade den. Jättemycket. Så alla mina kister här försvann. Allting exploderade i ett rökpuff. Så det var lite trist. Alla kossor dog och allting. Jag hade inte orkat göra om dem igen. Men så var det. Pang sa det bara. Så akta det. Blanda inte antikor med vanliga kor. För då exploderar det. Och det är surt. Ja, så kan det gå. Men oavsett, det där är klart. Allting är klart här. Det ser jättebra ut. De här har vi inte gjort för en tid. Någon bonde, som, eller vad säger, någon farmer som kan... Jo, det har jag förresten. Den där har vi hittat. Oh, vet ni vad? Vi gör det. Nej, det kan vi inte. För alla mina grejer har exploderat. Jag har dem inte kvar. Fjädrar, 13 fjädrar och 13. Jo, vi kanske skulle kunna göra det. Och klockan? Åh nej, det är natt. Vi gör så här. Vi går och lägger oss. Vi går och lägger oss. För det blir dag. Det var ingen annan på servern. Nej, bra. Vi springer iväg till han som bor i hyddan där borta. Och sen så får vi se vad som händer där. Titta, där borta. Där bor han. Juhu. Vilka fina hästar då. Kanske ska jag ta och låna den här stavan någon gång. What? Okej. Varför är han inte där inne? Han dött. Är det så? Men det är inte så. Åh, kan man bära den där? Nej. Det kan man inte. Men vad... Okej. Det var ju... extremt otur. Måste ha sprungit in och ner om dörren eller dödat honom. Åh, nej. Ja. Då var det tråkigt. Men då avslutar det här avsnittet. Och sen så i nästa så... och till och med ner ett hål här istället. Så avslutar vi ålder 0 och börjar på ålder 1. Ja, hoppas vi ses då. Ha det bra, Therese. Tja, hej.